Välkomna till mitt lilla krypin här i storstaden som heter YouTube. Fredrik heter jag och driver hemsidan larssonsfoto.se. Jag är inte skolad i fotografering, alltså läst på universitet eller någonting sådant. Allt jag kan har lärt mig via nätet och litteratur. När jag var liten så var jag väl som alla andra killar och ville bli fotbollsproffs eller någonting. Det var inte speciellt mycket fotografering eller konst eller någonting sådant, utan det har utvecklats på äldre dagar. Den här kanalen kommer att handla om fotografering, inte så förvånande kanske. Men även redigering och till viss mån också filmning som jag precis nu har börjat intressera mig av. Som är jätteroligt men inte så lätt. Det man kan hoppas på i och med detta är ju att filmklippen som jag lägger upp kommer bli bättre och bättre. Annars är det ju synd. Jag kommer också att gå igenom lite att tänka på när man fotograferar med mobilkamera. Det finns mycket tips och tricks som man kan lära sig så att man tar fotograferandet upp till en ny nivå. När är det dags för en kopp kaffe så kommer vi tillbaka efter det. Resa och enklast gör ni genom att klicka på prenumerationsknappen och då det gör att ni inte missar exempelvis hur jag har gjort de här bilderna. Eller det här. Första filmen kommer komma om cirka en vecka. Då får ni följa med mig upp på Skurehatt. Hoppas jag. Glöm inte klicka på prenumerationsknappen så missar ni ingenting. Ha det bra tills vidare så ses vi. Ciao!